Då så. Specifik tid eller direkt? Det brukar vara runt 4 tiden på eftermiddagen. Need to use your drone to locate. Nej, vad så bra. Jag har inte fel. Red whatever company. 4 på eftermiddagen. Det är par for the course. Jag brukar stänga ner servrarna och sen studera för appliceringen. Allt handlar om kanadensisk tid. Jo. De är i källaren för det. Va? De är i källaren. 10 seconds. Rätt, ja. Långt nere, vid flaskor. Jo, källaren är den längsta ner du kommer. The diffuser has been secured. You found the bomb. Jag spawnade långt bort från alla andra. För random eller vad? Varsågod Windows. Nej, jag spawnade vid... Det här är alltid random, då kommer jag alltid med majoriteten. Det är sämre finns... Jag ska dröna lite. Det här finns inget som man... Åh, oh, titta! Yippie! Setting up a charge. Get ready. A really big fucking hole coming right up. Take cover from the top. Active! Smoke out! Plant it! Go! Mirror, oh, you're down. The user is online. Good. And jag kan nog lära mig att leva med rökgranater på Firmite ännu. Han är vid trapporna. Kan inte hjälpa dig, ledsen. Nej, jag ryckte att du inte sa. Det gick rätt bra. Ja. Det var lite smutsigt här kanske. Kanske. Jag tänker att det klagar över dåligt motstånd i alla fall. Just nu känns det som jag har förtjänat det. Bra samling av operatörer i alla fall. Ja. Oh.
Secure the area. Keep the bombs protected. Armor's down. Pick it up or I'll shoot Time you. Time to armor up. Flytta på dig. R4 located a bomb. Protect it. EDD primed. Ten seconds remaining. Jag ska barrikadera badrummet så att de inte kan komma ut den här lägen. I got the bathroom covered. Alltså lite line of sight den här jag också givetvis. Jag fick kört drona. Bra. Varför får jag lag spikes? Det är ju frågan. För att du bor på landsbygden? Nej, faktiskt inte. Vi har fiber, så. Då har du väl Comcast, då? Eller som det heter i Sverige, kom hem. Det finns inget värre öde än att ha kom hem som internetleverantör. Vi har nu bredbandsfrå. Det är nog sämre. Snyggt. Jag har band off. Jag är rätt nöjd med det. Okej, okay, vart kom de ifrån? Utsidan Ash. Uppfattat. Vi är bomb... Vad fan är det? Bomb... Bravo. A. Bä. Jaha, jag trodde du var bra. A. Jag menar A. Bomba. Okej, okay, där jag ser en jävel vid bomb Bravo. Får se om han kommer in eller inte. Han är dum nog. Han kan faktiskt vara dum nog. Det var han också. Tango down. One op four remaining. Nice. Op four eliminated. Mission successful. Jag tänker inte säga något. Det behöver du inte, eller? Du vet vad som händer när jag säger något. Ja, precis. Jag vet exakt vad som händer om du säger någonting. Jag vet också vad som händer om vi pratar om det, så vi ska inte prata om det. Vi ska bara fokusera lugnt och fint på matchen. Det roliga är att det du anklagar mig för, det sitter du och gör just nu. Jag känner igen det där ljudet. Jag är väldigt duktig med henne. Jag har sprött bort all fett från nötterna jag äter. Precis, man måste se till att ens händer är ordentligt förberedda för gaming. Ja, men kalla händer och fett är exakt samma. Detaljer. We got castle barricades near bomb Bravo. Up here, automobile. Castle, pulse, Valkyrie. 5 seconds before insertion. The diffuser has been recovered. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it. Jäkla åt helvete. Vi väljer random nästa gång. Ja, jag får nästan göra det. Det går uppenbarligen inte bra när jag väljer själv. Jag är på helt fel sida av byggnaden. Jag är inte övertygad om att det där är en bra idé att gå via den vägen. Anybody with regular charges that want to blow this up? What? Drone is ready to go.
Castle is injured, but alive. Åh, oh, ett jävla hål. Sweep, you should watch out. There's a hole as well, through the wall. Jag wastear ändå mina charges på det här. Special charge, stay clear. Det var ju horribelt. The diffuser is now secured. Must recover the diffuser. Det gick inte bra. Jag tror att jag hade fått Castle, men uppenbarligen så hade han typ 5% HP kvar. Castle and Capcan are hiding near the bomb. The diffuser has been secured. Alltså det nu frag grenade hade varit riktigt, riktigt jävla trevligt. Ja. Alltså kan folk bara sluta vara så frestade av det där köksfönstret så vore det jättebra. All friendlies have been eliminated. Jag tror inte att han blev dödad av det där fönstret. Som sagt, jag är lite av åsikten av att folk borde ha lämnat köksfönstret i fred där faktiskt. Ja, det tycker jag också. Jag menar, 3 personer ska inte dö vid köksfönstret, så enkelt är det bara. Jag var, kände mig lite clever där när jag sköt Castle, men dessvärre hann ju Castle undan. Mest därför att jag gjorde misstaget att tagga honom. Hade jag inte taggat honom utan bara varit där med Rolling och sen skjutit, då hade jag nog fått honom, men nu gjorde jag det misstaget. Men så är det ibland. Secure the bombs. Arm is down. They'll come to breach. I'll go up and settle the hatches. EDD primed. That's clear. Op 4 has located a bomb. Be ready for assault. Located a bomb. Be ready for hostile action. Door barricaded. Jag ens vet inte varför folk har barrikaderat mellan de båda bomberna. Confirmation. Visual on the target. Åh, oh, tur vi hade. They're breaching the garage. Man, fuse. Fuse oroar mig inte, men jag oroar sig över att vi inte har tillräckligt mycket eldtillfällen på. Som kan öppna eld ifall de inte får att slå sig igenom. Target detected. Basement. Det kan också vara en distraktion
klarar att gå in via A. Form it down. De är vid bomb A. Pulse, they're at bomb A. Go in from behind and take them. Han är vid dörren. Jag har fattat. Och då, en vid dörren nu. En är i dörren. Han är vid dörren. Jag vet. Jag behöver veta vart den jävla drönaren är om jag ska ta den jäveln. Vill du spotta den? Ja. Tango down. Mycket bra, mycket bra. Där är MP5:an och varför den är bra alltså. Så jävla stabil. If they choose the kitchen, please stay away from the kitchen window. Kan du verkligen? Jag tror inte du kan välja det igen. Det har du rätt i. De har försvarat det. Never mind, I forgot they defended it. We need to locate a bomb. Be advised, your drone has located a bomb. Och där förlorade jag min drönare. Ska vara helt ärlig, jag är inte så förtjust i vart bomben är just nu, men det finns värre ställen. Ja, jag borde ha tagit fjus. 5 seconds before insertion. Alltså, som jag har lärt mig så är de rätt så nära. Make your way to its location and de har väldigt nära, men... Kan du åtminstone låtsas som du spelar IQ och skjuta kamerorna i bussing? RVD scanning. I och för sig är det allas jobb att skjuta kamerorna, men just IQ känns som att de har gjort extra mycket. Någon på andra våningen, eller? Japp. Yep. Det är uppfattat. Nu har vi första våningen också. Scanning for electronics. Ja, Valkyrie är där. Det är då vi... Det är det som i princip säger gå. Fan, är det så spurt om det här? Jag spottade det, men det finns absolut ingenstans som säger att jag kan. Inne i huset. Ah, så ja, nu fick jag dem. Bra. Fortsätt att hålla dem. Fick du han på andra våningen? Jag har inte dödat någon, nej. Enemy detected outside. Bra, fortsätt så. Jävla musik alltså. Ja, om du borde riktigt gå ensam. The diffuser is no longer in your possession. Så mycket att säga på det här.
Pulse is on the second floor. Valkyrie också. Och det är därför man tickar varandra när man bryter sig in på det där. Jag var inte så glad. Det är bara att hålla. Svårare än så är det inte. Dessutom kan vi välja samma ställe nu. Vilket vore fördelaktigt. Bar gaming room. Ja. Verkar inte bli som det. Kamp för rättvisa. Smoke. Vad du, kapkan? Secure the bomb. Nej. Armat där. Jag ser till att försöka hålla mig till samma operatörer. Op 4 is located on. Jag har också en tendens att göra det. Jag brukar faktiskt vara en av dem. Doorway, come out. Stay clear of blast zone. Hopping knife! Get the barbed wire by the entrances to Bombay. Down to 10 seconds. 5 seconds and counting. New feed active. Op4 is located a bomb. Get ready to engage. New feed active. Det är väldigt svårt att vänta där inne utan att bara... Man vet ju om de har valt fuse eller alltså... Nej, de har Ash. Med living holes, Ash! Got a hostile! Oops. Gå mot bomberna, jag tänker försöka anfalla dem. Ovanifrån. Kan du springa till trappan och hela mig? Tack! Du dronen? Nej, fick du inte. Fick jag dock. Är de där uppe? Nej, de är fortfarande utanför fönstret. Oh, Blackbeard dog visserligen, men det var uppenbarligen en team kill. Fuck. A. I say again, they're breaching A. Kommer från B också. Twitch outside B. She's inside. Ytterligare en teamkill på deras lag. Jag kan inte gå riktigt. Has breached A. Format has breached A. Vi fick Twitch. Fan också. Op4, last stop standing. Thermite does not have the diffuser. One friendly remaining. Nice! Op4 eliminated. Mission successful. Det gick väl bra? Nå. Det var första gången vi har vunnit med... Du. Med dig i laget, ja. Ja. Så. Hashtag never impossible. Hashtag jag är tvåa, du är femma i laget. Hashtag guld ett. Hashtag du är fortfarande silver hos mig.
Och hashtag nu stänger jag av strömmen.